Hej allihopa och välkomna till en helt ny video här på kanalen. Nu är det som så här, god vänner, att jag har nu fått hem ett paket och jag är fruktansvärt spänd på vad det här innehåller och jag hoppas verkligen att ni där ute är också nyfikna på vad det är det här innehåller. Och det här paketet kom nämligen från Gaston Luga, eller Luga, som är ett, kan man säga, systerföretag till Sudio. Och det här företaget tillverkar bland annat väskor som ryggsäckar, handväskor. Så den här videon alltså blir ett samarbete med Gaston Luga och jag tackar så mycket att ni hörde av er till mig, att ni ville fråga om jag ville göra ett samarbete och självklart vill jag ställa upp. Ni kan använda den här koden om ni vill få lite rabatt och köpet på sådana här produkter gäller i 30 dagar. Så om ni ångrar er så är det bara att skicka tillbaka. Alltså det är alltså 30 dagars öppet köp. Ja, det här är sjukt spännande i alla fall. Jag ser fram emot att få öppna det här paketet, se vad det är för sorts väska de har skickat. Och vem vet, kanske blir min nya favorit jag tar med mig typ på resor och sånt. Ja, men nu tycker jag verkligen att vi öppnar det här paketet så ska ni få se den här produkten. Det här tycker jag verkligen om, att när det är nya produkter och när det är sådana här paket att man... Ja, alltså kan öppna helt, det är så himlansvärskt. Släng bort den. Då så allihopa, då kör vi på 3, 2, 1. Men innan jag öppnar det här paketet, god vänner, så vill jag bara påminna er en extra gång att ni prenumererar på kanalen. För som ni ser här på mina analytics, det är fruktansvärt många procent av er som kollar på mina videos men ni prenumererar inte. Så visa nu raka motsatsen, god vänner, att det är extremt viktigt att ni trycker på prenumerera-knappen och att ni även kollar på mina videos. För om ni gör det, då är ni allihopa kings and queens och jag skulle bli så himlas glad. Så nog snackas för den här lilla informationsvideon. Nu går vi tillbaka till paketöppningen. Då så allihopa, då kör vi på 3, 2, 1. Oh my god, kolla här. Den är, ligger i någon sån här typ tygsäck av något slag. Och kolla mönstret. Åh, det luktar så himla mycket nytt. Jag älskar, alltså när det är färska produkter som liksom inte har testats om någon innan. Och att man alltså blir testperson för något helt nytt. Ta bort kartongen. Och bara att den ligger i den här, kan man säga, säcken. Och det är ju snören på, så vill du ta med väskan så är det bara att dra igen den. Oh my god, kolla in den här ryggsäcken. Den här ryggsäcken heter alltså Resinair Black. Jag tycker verkligen att det var schysst material och som ni ser på formen, den har så här sidofickor och ett stort fack här. Ska vi kolla innehållet också. Ja, det är en sån här dragkedja här uppe, att man drar upp här och öppnar där. Det var verkligen mycket utrymme i den här. Ser ni när man öppnar upp, det är hur mycket space som helst. Ja men typ om du ska ut och resa till exempel, det här, du skulle liksom kunna ha allt det här som ditt helbagage, att du behöver inte ha en stor fet väska utan allt det här kan du ta med i handbagaget och så är det klart. Och så är det ett fack här för datorn till exempel om jag ska ut typ när jag redigerar mina videos. Och just i de här små sidofacken med dragkedja att du kan ha, ja, till exempel om du har lite vloggkamera och du orkar inte ta upp den stora kameran ur väskan så kan du bara dra upp och sen bara ta upp den och börja filma. Sen remmarna känns också mycket bra kvalitet, alltså hela den här väskan, det känns mycket kvalitet över det här. Ja, jag säger bara det. Det här redan nu, det här har blivit min nya kompis när det kommer till resor. Men jag tänker nu göra så här, hörni, att jag ska prova nu väskan på mig så ska ni få en liten review, alltså vad jag tycker, hur liksom den sitter och allting, hur bekvämt det känns. Så nu hoppar jag ifrån när jag sitter i soffan till när jag har på mig den. Okej, hörni, då är jag på mig min nya ryggsäck och här som ni ser, det är ett spännband om den liksom skulle börja glida ut mina armar, typ att jag kan springa utan att behöva hålla i dem här. Så det var lite bra med en sån här liten livrem just emellan. Och det är så här det ser ut på baksidan i alla fall när jag liksom går. Och det känns riktigt skönt också att gå med den. Alltså den är inte för stor heller utan den nästan går ner, ja, precis över svanken, men den känns ändå riktigt skönt att hålla i. Och som jag sa innan, att det finns ju fickor här på sidan. Om jag skulle typ bli törstig så är det bara att greppa sin vattenflaska och sen börja klunka. Eller också de här sidofacken med dragkedjor på, att jag kan bara öppna där och sen bara ta ut min lillkamera och sen börja filma. Jag tyckte verkligen att det här var en fett snygg ryggsäck. Den känns riktigt bekväm, så jag lovar er det. Den här, från och med nu när jag ska ut och resa, då kommer den här att följa
följa med. Ja, än en gång Gaston Luga, alltså tusen tack att ni ville skicka den här ryggsäcken till mig. Det värmer så djupt och den här kommer jag med mig många gånger framöver. Och än en gång hörni goda vänner, vill ni ha lite rabatt på de här produkterna så ange ni den här koden när ni beställer. Ja, det är inte bara den här stora väskan som finns, utan det finns ju mindre väskor om man bara ska ut på en liten tågtripp och man behöver någonting att ha typ sin dator i. Så kan man bara ta upp den lätt och sen stoppa ner lätt och sen typ bära i handen. Ja, jag är i alla fall jätteglad och jag är super tacksam att jag fick den här ryggsäcken. Ja, men i alla fall, tusen tack och vänner att ni ville kolla på den här videon. Jag uppskattar det så himla mycket. Så tumma gärna upp den, smärta prenumerera-knappen, droppa lite glada kommentarer här nere på, så får ha det riktigt bra. Så ses vi, tja då!